hållit på här. Jag har bottenmeter idag för ljus. Det har vajat lite. Där vajar lina jävla mygg. Fan, försvinn. Nu är frågan. Ja, nu får vi nog ta allt. Nu jävlar du. Oh. Oj, oj, oj. Jaha du. Nu ser jag vad det är. Ja, det är som jag trodde. En snakey snakey. En liten ål. Ja, vi kan ta fram den lyset så får ni se den. Vad som jag trodde. Ja. Oj. En liten ål. Och den har svalt hela kroken, eller? Jajamän. Ja. Då är det operation. Jag återkommer. Jag måste bara ta den kroken här vi tar ett foto med. Jajamän. Ja. Vi metade lite ljus, bottenmetare. Och då fick vi den här kravaten, en liten ål. Nu har den ju svalt hela kroken och helvete, så vi får väl försöka pilla ut det. Så får vi väl, ja, vi får se hur illa däran han blir, om det går att släppa tillbaka med överhuvudtaget, men det ser inte ljust ut. Men jag återkommer. Ha det gött. Hej. Ja, tyvärr så kommer nog inte den ålen klara sig faktiskt. Så ja, det är synd, men det var ju ute efter ljus, men vi får ta hem den och laga något gott av den. Så vi får. Då får vi se. Jag har även räkat med mig för stora abborren. Ja, ja. Ja, så är det. Det är jävla inte bara där man får en ål faktiskt. Det är lite roligt. Den var inte så där jättestor. Så hade den inte. Jag tog en igår med mig. Jag hade ingen kamera med mig då. Men den fick simma tillbaka. Nu ska vi se om vi hittar mitt andra spö här med. Någonstans. Där är det. Så. Då kan vi nog plocka ihop detta kastbyt. Och en kompis som är, han tog. Eller en gammal arbetskamrat idag. Han stod där uppe vid, ja, vid fallet där. Och metade, vad heter det? Abborre med siling. Och jävlar fick en färna. Och det var ingen dålig färna heller. Så att den. Ja, den vägde ju bra bit över 2 kilo. Så en riktig gris var det. Så det var kul. Han visste inte vad det var, men jag talade om färhan vad det var för något. Och vi tog ett foto med. Och den fick med simma tillbaka. Så den är här någonstans att simma. Det är lite roligt. Färna är ju jävligt roligt att ta faktiskt. Ska vi se om vi kan få en ljus på bottenmeter. Det var ju ljus jag var ute efter. Jag fick en gädda med innan då. Jag stod här och dinglade med spöet över kant. Ja, det är kul. Jag återkommer om det händer något. Ja, det var ju lite roligt. Har vi något te här? Är det en ljus, tror jag? Eller vad fan är det för något? Nej, det var en old tea. Det var fan. Det var fan vad de var på gång idag.
Jaha. Jag var där i en old tea. Ja, det var fan, det var inte solen. Jag tyckte väl det var något att vara pillade. Men ja. Ja, den har med. Ja. Har den med salt. Ja, den blod. Ja, herregud. Ja, det går aldrig att rädda den. Eller? Nej, det gör det inte. Fan mig. Det var ju synd. Ja. Ja. Ja, då är det operation igen. Där är nog fan. Där är nog en ögla förresten. Jo, där var kroken, det kände jag. Där har jag, håller jag i kroken. Satan, du ska inte in med den i min finger. Jävla envis. Om du bara, så. Då klarar vi den. Då kan vi, den här lille kan vi släppa tillbaka. Kom igen nu. Det är det sämsta med ålarna, det är slimmet. Eller ska... Nej, den blåar ju alldeles för jävligt. Ja, det gör den. Ja. Och den klarar sig inte. Nej, det är nog inte att blåa alldeles för mycket. Ja, då får vi slänga ner den. Som sagt var, det är slemmet som är värst. Ålaslem, det är ingen höjdare. Det är katastrof. Fan vad det klämmer. Ja. Så. Då packar vi ihop. För att nu har jag inga mer. Jo, nej, det har jag inte. Jag har inget mer bete. Jag har inget mer dömet. Eller ja. Mött. Fan, jag var ute efter att fiska gys. Ja, ja. Så kan det vara. Men, ja. Det blir nog bra. Så hörs vi. Jag hoppas ni gillar filmen. Glöm inte prenumerera, dela. Så hörs vi. Ha det gött. Hej.